på innerkanten här i den svart gröna Saab 900. Han ger sig aldrig när han har innerkanten. Sandra Mansikela är det som är på ytterkanten här, men då har han bästa spåret och Granlund kommer att gå upp i ledningen, visst är det så. Ben Granlund då upp i ledningen för Sandra Mansikela på en andra plats. En Lindberg Zappa där nere på fjärde platsen. Där är vi inte riktigt vana att se Zappa, utan nu får han också och jobbat med kapp lite grann på tredje plats. Kerstin Berglund från MK Team Träske. Granlund då som vann Västkustcupen förra året, även så Skaraborgscupen, en otroligt duktig chaufför. Gick över till veteranklassen förra året om jag inte minns fel. Han vann Skaraborgscupen året innan, alltså för 2 år sedan, och så vann han då året efter i veteranklassen. Riktigt stabil förare Bernt Granlund, och det visar han ju också på banan här. Så att han får ett par meter mot Sandra Mansikela på andra platsen. Gjorde ett misstag där uppe i velodromen, Sandra. Ja, frågan, jag tycker mig att jag kräver lite grann mer utav Zappa där på fjärdeplatsen. Sten Lindberg halkar lite grann efter. Det är någonting som inte stämmer för honom. Brukar vara med uppe och boxas och fightas runt om banan. Kan vara så att det är allt för mycket ringrost i de där spagettiarmarna han har, Zappa Lindberg, men... Du var där och hugga lite grann. Vi hänger ut målflaggan också. Vi kommer att bli inriktning med Granlund från Vara MK. Sandra Mansikela kommer att ta andra platsen från Svetlänti. Mycket, mycket snygg presentation av Kerstin Berglund från MK Team Träske som gör en jättebra körning i detta heatet. Faktiskt en av förarna som...